Då är jag redo att starta bandspelarna. Ja, man. Bra, då kör vi. Ja, det handlar om fortsättningen av det du kunde höra här i P4 Örebro igår. Nämligen Anders Orlins hårda kritik mot framförallt Örebropartiet och Marcus Allard gällande debattklimatet i kommunfullmäktige och kanske på andra ställen i sociala medier också. Örebropartiet, det vill säga Marcus Allard, skrämmer med sin retorik om kampanjen till sociala medier. Han skrämmer ledamöter till tystnad. Det här sa det ju Anders Orlin bland annat då igår eftermiddag här i P4. Anders Orlin som är kommunalråd för Moderaterna i Örebro. Marcus Allard är med här. Välkommen till programmet. Tack. Ja, citat från Orlin. Man är rädd för repressalier utifrån vad Europartiets retorik innebär. Ja, jag förstår att Orlin är rädd. Har du själv tänkt så någon gång? Jag förstår där. Folk tystnar så att säga. Som jag sa, jag förstår att Orlin är rädd. Ja, men har du själv tänkt så någon gång när du står i talarstolen att folk reagerar, att folk tystnar så att säga? Nej, alltså jag ser ju att Orlin är rädd. Jag förstår att Orlin är rädd. Vad tycker du själv om debattklimatet i kommunfullmäktige och social media? Nej, men jag förstår ju att Orlin är rädd eftersom de håller på att tappa väljare till Örebropartiet. Och det är ju därför han går ut och gör så här. Och det handlar ju inte om något debattklimat egentligen, utan det här handlar ju om att det som var grejen nu senast var ju att jag ställde den öppna frågan om mutor involverade eftersom kommunen har ju uppenbart fuskat bort den här folkomröstningen. Och det här har ju Örebropartiet varit tvungna att avslöja då eftersom ni i lokalmedia har legat och sovit istället för att göra ert jobb. Idag har vi kommit överens om att vi skulle prata om... Ja, men Arne, det är väl inte upp till dig vad jag ska prata om. Alltså, du frågar ju om debattklimatet och det är viktigt att sätta en kontext. Ja. För ni har ju klippt ut det här, ni har klippt ut citat från... när jag är arg i kommunfullmäktige utan att ta upp då varför jag är arg. Och det är ju det som alltid är så spännande. Idag har vi kommit överens om att vi skulle prata om vad Anders Orlin kommer för kritik. Jo, jag förstår att du och public service vill styra det här. Men jag måste ju kunna få svara för mig själv. Jag vill ju bara att du ska svara på frågor. Det du själv kritiserar andra i kommunfullmäktige för är att de inte svarar på dina frågor utan pratar om annat. Så nu ber jag ju bara dig. Jag svarar ju på dina frågor, Arne. Och det är viktigt att förstå kontexten till det här. Och det är ju det som ni alltid gör, att ni klipper ju alltid bort det. Så ni tar ju bara in en citat där jag säger att någon är vidrig in till kärnan eller att socialdemokratin är vidrig in till kärnan. Men så klipper ni bort att hela resonemanget kring att demokratin hotas ju inifrån. Och det säger ju eftersom man har fuskat bort en folkomröstning. Ni ställer ju aldrig frågan, varför är Marcus Allard arg? Men vi kommer till det. Vad tycker du om debattklimatet i kommunfullmäktige och sociala media generellt sett när det gäller politiken i Örebro? Ja, men det är ju som vanligt att de sitter där och gömmer sig bakom fina ord och tror att det ska gömma deras handlingar när de skär ner på färdtjänst och försämrar livet för folk. Och så blir de jätteupprörda ifall någon svär eller säger att vad håller ni på med? Eller ifall, i mitt fall då när jag ställer frågan, är mutor involverade? Det var ju då de fick panik. Det handlar ju inte om tonen. Jag menar, de är ju minst lika... Jag har ju blivit beskylld för att både vara... Josef Stalin, Adolf Hitler och det ena med det tredje. Och det beror ju på vilken dag och vilket parti det är som attackerar mig. Jag lägger mig inte ner på golvet och börjar gråta för det. Nej. Alltså man är ju generellt sett en ganska svag politiker om man skulle göra så. Du brukar prata om att demokratin är viktig på många sätt. Hur tänker du kring att folk säger att de är rädda att gå upp i talarstolen? Man är rädd för repressalier och man... Jo, men jag förstår. Man tystnar helt enkelt. Ja, jag förstår. Då är det inte frågan om en, utan frågan om flera då liksom. Jo, just det. Nej, precis. Och det är viktigt att du säger det, för det här är ju en kampanj nu som bedrivs av Moderaterna och Vänsterpartiet ihop. Att man ska försöka beskära yttrandefriheten för Örebropartiet, det är ju det allt det här handlar om. Och jag förstår att de är rädda, för vi tar ju väljare från alla partier. Och väljare på ett brett spann är ju förbannade över att man har fuskat bort en folkomröstning och att man skär ner på färdtjänsten för att istället satsa på kramade äppelskrutt eller islamister. Så jag förstår att de är rädda. Vi ska prata om det där sen, men vi har ju... Fast jag pratar ju... På vilket sätt har jag... Vad tänker du när du hör kritiken om att folk tystnar i kommunfullmäktige? Nej, jag har ju redan... demokratisk församling. Jag har redan svarat på din fråga. Ja, kan du upprepa det svaret? För jag kommer inte ihåg vad du svarade. Nej, men du spelar väl in. Du jobbar ju på radion, så du spelar väl in. Ja,
det här är inspelat för att sända senare, för vi kan inte komma fram till en direkt sänd intervju, vilket var vårt önskemål, både ditt och mitt, men nu är det här inspelat. Men vad tänker du när du hör kritiken att dina kollegor i kommunfullmäktige tystnar för att de tycker att det är för obehagligt? Som jag sagt till dig nu, Arne, kanske, jag vet inte, är det 3 eller 4 gånger? Jag förstår att de är rädda, eftersom vi tar ju väljare från dem. Och det handlar inte om någon ton eller någonting, utan det handlar ju om att de är livrädda att sanningen ska komma ut. Det är därför de nu måste försöka tysta Örebropartiet, och det är därför de gör som de gör. Tror du att det är någon gemensam komplott från de andra partierna för att tysta er alltså? Ja, komplott och komplott, det är ju så här politik fungerar, att det har inte funnits ett evolutionärt tryck på de här partierna. De har ju varit vana att kunna sitta och ha det jävligt mysigt tillsammans. Så att det är ju obehagligt när Örebropartiet kommer in. Och sen så är det ju också det att vi har substans i vår kritik när vi säger att de inte har på fötterna och de inte gör sitt jobb korrekt, till exempel när man fuskar bort en folkomröstning, och att man då saknar civilkurage och ryggrad. Och det är ju det som är obehagligt, och det är därför de är rädda. Håller du med om att du har en tuff och lite aggressiv debattteknik? Ja, jämfört med vad då? Alltså, jag blir beskylld för att vilja ha förintelsen. Det är ju inte, P4 har ju inte ringt Marta Wiklund om och frågat om det. Och det var ju för att... Nej, men, jag har inte frågat det någon gång. Men jag svarade på din fråga, Arne. Varför har du ett problem med att jag svarar? Alltså, ska vi göra så här istället? Du skriver ett manus åt mig, så kan jag säga det istället. Blir det bättre? Tror du det blir bättre då? Jag tycker inte du svarar på mina frågor. Håller du med om att du har en aggressiv och tuff debattteknik? Ja, det jag sa var ju att jämfört med vad då? Alltså om du jämför med vissa kanske, men å andra sidan så jag blir beskylld för att vara nazist och kommunist och hela faderullan hela tiden. Så att det här är ju lite att skjuta bredvid målet. Det jag ställde en fråga om är mutor involverade här, och det var ju då det blev panik. Men det är inte det vårt samtal nu handlar om, utan det handlar om ju... Jo, men det gör det ju. Att klimatet är kommunfullmäktige, ja, och det var det vi kom överens om innan den här intervjun startade. Det har jag... Har jag svart på vitt på. Alltså jag har ju inspelat med Marie Hansson vad vi pratade om, och det var ju att jag skulle få replikera. Men det kan ju inte fungera så att du, Arne Holmberg, inom public service ska sitta och diktera upp vad jag ska säga och inte. Alltså jag måste ju kunna få svara. Jag svarar ju på dina frågor. Du får väl sända det här, och sen om det inte passar, det är väl inte upp till dig att avgöra. Det är upp till lyssnarna. Det är svårt att göra en intervju när vi har kommit överens om en sak i skrift innan, och det har jag ju kvar i min... Ja, men det har jag också. Svart på vit, att, ja. att det här samtalet ska handla om att svara mot kritiken som du fick från Anders Ohlin. Vad anser du... Anders Ohlin pratade ju om att man är rädd för repressalier utifrån vad Europartiets retorik innebär. Det var ju det som var ämnet för den här intervjun. Och jag har ju svarat på det 5 gånger nu. Det är klart att man är rädd, man kommer ju tappa väljare. Och det är precis det som är, det är det som är konsekvensen av vår retorik, och också deras retorik ska ju sägas. Och sättet som de försöker slingra sig när det gäller alltså, ja, men det här fifflet med folkomröstningen. Jag konstaterar att du inte vill svara på frågor, utan du för över på andra sakfrågor som vi inte skulle prata om just idag. Men vi kommer att prata om andra sakfrågorna sen också, om sådana saker. Men det var inte det vi skulle prata om idag, utan nu är det det som är på tråden som bland annat du själv eller Europartiet skriver på sin Facebook, att flertalet politiker, jag skulle säga de flesta politiska partier, har ju kritiserat Europartiet den senaste tiden. Och undrar, vad tänker du när du ser den här kritiken? Känner du liksom, finns det någon anledning att ändra på sig för att nå längre fram med det demokratiska budskapet? Alltså, det vi kan konstatera är, som jag har sagt tidigare, att ett, jag svarar på dina frågor, sen gillar inte du svaren. Och man kan ju ha lite olika approach som journalist. Man kan ju acceptera sitt intervjuobjekts svar, eller så kan man ju önska att man skulle kunna skriva någon form av manus kanske. Men som svar på den här frågan så sa jag ju tidigare att ja, de är ju rörande överens om att Örebropartiet har förstört stämningen i kommunfullmäktige. Och jag är ju inte där för att blidka dem, utan jag är ju där för att representera mina väljare och att försöka göra det bästa för örebroarna. Och det är där som konflikten egentligen handlar om. Men gör du det bästa för örebroarna då, om det är så att vissa inte vågar framföra sina synpunkter för att de är rädda helt enkelt? Men jag kan inte ta ställning till deras mentala svaghet, utan det jag gör, det är att jag avslöjar att man har fuskat bort en folkomröstning. Sen kämpar jag för att vi ska lägga pengarna på välfärden istället för dravel. Sen är det upp till väljarna att avgöra vad som är bäst för örebroarna. Det är ju inte upp till dig eller mig. Precis, så är det. Sista frågan då. Kommer du att klippa i den här intervjun eller kommer du lägga upp hela? Vi kommer lägga upp hela. Och det förväntar jag mig att ni också kommer göra, eller hur?
Ja, det är en tidsfråga. Nu har du och jag pratat så himla länge så vi får Då se. får vi Men väl avsluta då det ifall mesta vi av känner oss nöjda där. Eller vill du fortsätta? Nu är klockan 14:30. det är hon absolut. Tack för att du var med och pratade med mig här i P4, Marcus Allard, Ja, Partiet. det var trevligt. Ha det bra. Hej.